Tjena, välkommen tillbaka till en ny video. Klockan är 2 på natten och vi ska göra lite pannkakor. Tycker ni är lite för tyst, då är det som sagt för att vi ska göra pannkakor 2 på natten. Och min familj sover. Så då får jag vara lite tyst, tänker jag. I alla fall, här har vi allting vi behöver för att göra vår pannkaka. Detta receptet är från Coach Greg. Greg, du säger IFBB Pro, det är inte från mig. Men det är väl lite custom, antar jag, för att han är i USA eller Kanada. Sverige, det är exakt samma, men det blir liknande. Så det är pannkakor då, typ. Och det är då framförallt kalorisnåla pannkakor. När jag lägger in detta i Lifesum, en portion, alltså det äter en gång. Det är 275 kalorier typ. Nu kommer jag äta 200 då, och då blir det dubbelt då. Jag kommer säga vad jag tar i nu, men det är hälften som gäller då. Men nu fort innan ni går in i videon, får ni lämna en like på videon och subscribe på kanalen, där det är väldigt mycket. Jag fick emot 1000 subs här nu i 2022, eller jag säger 2021, men det är nytt år. Men glöm inte att likea videon i alla fall också, för jag donerar 1 krona för varje like 2022. Jag är i slutet av året. Så här är som sagt alla grejerna, så jag har vitt bröd, vanligt bröd bara. Steksmör, eller smör och rapsolja i detta fallet, men det funkar. Jag har äggvitor, flytande, står pasteuriserade. Jag vet inte vad det ska betyda, äggvitor i alla fall flytande. Här har vi suketter, det är alltså så här typ som sötningsmedel nästan. Det är 50 kalorier per 100 gram på dem. Och en hel sån här är, vad är den, typ 72 gram ja. Så ja, inga kalorier med sötningsmedel. Ja, kanel, sirap för pannkakor, kalorifri, första gången jag använder idag, inte testat innan. Och så har jag majsena för att stocka till det lite. Och den här äggvitan här har också då per 100 gram 40 kalorier. Per 100 gram är det nästan 10 gram protein. Så det är ganska bra. Och nu kommer detta vara 2 portioner jag gör nu. Men en coach Greg gör detta, så gör han faktiskt lite annorlunda. När han gör 2 portioner, då gör han 1 liter äggvita, jag använder en halv liter nu. 8 sweeteners, han har påsar typ, så jag vet inte vad man ska jämföra med. De här är mindre, men jag tar 6 tabletter typ, de är rätt små. 8 brödskivor, jag har 3 kanel, men jag vet inte det var i. Han fick använda vaniljextrakt också, jag har inget, men annars tror jag det har varit väldigt gott. Xantengan, jag vet inte fan hur det talas eller sägs, det är i alla fall ett slags chock. Ja, chockande medel som de har i USA och Kanada, jag vet inte exakt vad det är, men det är så här förtjockningsmedel liksom. Men istället för det, för jag hittade inte, jag kanske får specialbeställa i så fall, det känns lite ovärt. Då var det att ta majsena, så ligger det i en påse just nu för att kartongen gick sönder. Och så lågkalorisirap, eller zero calories nu i det här fallet. Jag tänkte ha 4 bröd istället för 3, men jag har det här enda mixen jag har. Och det får inte plats med 4 bröd då. Jag har testat och det blir för mycket. Så, jag tänker sätta på matvågen här. Jättebra, varför gör jag det? Det känns förmodligen onödigt, men det är för att jag ska kunna hälla i denna enkelt. Då kan man ju mäta bara om 500 gram, det är 500 ml, alltså en halv liter, alltså det jag ska ha. Ja, corona är ursäkta. Så, nu hamnar det på 501 gram. Ajajaj, nu behöver vi kalorier. Nej, fuck off. Nu har vi halva kvar typ i alla fall och den där är precis full. Och så ska vi hälla i bröd. Bröd, inte jättekomplicerat. Du river lite, bam, bam, bam. Ja, du ska mixa det sen så är det skitsamma. Vill du göra detta ännu kalorisnålare, eller göra en större portion för samma mängd kalorier, du kan köpa sånt här bröd som är kalorisnålare och fiberrikare och bla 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 bla. Om du vill det. Och istället för att ha sån här, kan du köpa sån spray typ. Det finns ju många sprayar, då det extra lite kalorier också. Det har jag inte, jag kollar på det, men det var fan ett dyrt. Som ni ser, den är i princip full. Och nu ska jag bara hälla i lite kanel, ganska gott. Lite såna här, och så en tesked majsena. Nu ser de här är väldigt små, jag vet inte om ni kommer se det. Ja, det ser. De är väldigt små, så brukar jag ta 6 såna här typ. Vi ser 6 va? Ja. Ja, kanel. Jag vet inte. Och sen nu det sista, en liten tesked med detta. Jag kommer skita i majsena nu, för jag kom på att det är väl bara till för saker som kokar. Eller i och för sig när jag steker det sen. Nej, det här var fan i det. Jag vet vad, en liten skopa så sätter vi på den här rackaren och mixar. Prank, det var jag. Så det är färdigmixat, ser ut så här typ. Jättefint. Nu ska vi stiga på det.
Ska jag få plattan låta ställa sig och värmas upp lite. Jag har satt på femman, det borde vara lagom. Och nu vet jag inte hur många pannkakor det blir exakt. Vi får se lite och se vart det tar. Jag brukar ta med en liten stekpanna egentligen, men jag tänker sätta den stor nu, för det gjorde Coach Greg också. Och vem vill inte vara som han? Det känns som att det börjar reda sig, så jag börjar lägga lite. Nu har vi hälften typ. Jag ser kanske borde ha bakpulver istället. Kanske det man ska ha. Fan, jag blir lite nervös. Eller gjort en stor panna förut. Det kanske har gått helvete detta. Det blir ingen bra video då. Om det går till helvete, det funkar en liten panna också. Det är upp till bevis. Solen sitter här. Jag har en inte så fin pannkaka som jag såg. Jag skulle bara gjort en lilla. Fan. Nu håller jag på att göra ett andra försök där bakom. Den lär väl smaka okej ändå, antar jag. Ja. Bro, hur fan ska jag få upp den där? Ja, det är inte så jag funderar på att få upp den när det är så shake. Men. Lite gott. Eller på lite. Det är som good shit, man. Det hade varit ännu bättre om jag hade stekt färdigt den. Jag måste vara med stekpannan alltså, för nu blir det så igen med andra, även fast jag tog mindre. Så jag tog bara hälften av den nu för att det inte skulle bli samma. Och så bara fastna allting, så nu har jag hällt över i denna istället. Jättekonstigt. Jag skulle bara ta den lilla från början. Okej, titta noga nu, för det här är faktiskt så det ska vara. Jag ligger den här så, nu är den vänt på den en gång, men nu får jag ta upp den. Så. Fin. Lägg in i matlådan här borta så jag kan äta imorgon. Det blev en jävla massa trubbel. Bara för jag flyttade en stor pannkaka. Det är den här jävla stekpannans fel. Man ser så diska den här jäveln och så bara bränner fast. Allt gick mycket bättre när jag bytte till denna. Ja, den blir fint i slut i alla fall. Om ni inte vill ha sirap till förresten. Har jag en annan grej jag har använt. Tills jag fick sirap, jag fick den nu då. Lågkalori jordgubbssylt. Det här är en hel sån här och det är 360 gram tror jag. Och per 100 gram är det 40 kalorier denna. Ja, 360 gram. Så det är inte alls mycket. Det är inte noll, men det är inte alls mycket. Men ja, det blev lite fail där med pannkakorna, men hoppas ni gillat videon ändå, testa er själva. Som ni ser här nu så har ju den här blivit rätt fin faktiskt. Jag skulle bara gått på den minsta direkt, men nu får jag väl stå och diska tre på natten. En tack för att ni kollade på videon i alla fall, hoppas ni gillat videon och vill se fler videon som denna. Testa detta receptet eller inte, följ Coach Gregs recept mer, kanske blir bättre. Tack för att ni kollade på videon i alla fall, vi syns i nästa video, hej!